Ah, Dag! Sätt dig. Vad har du nu? Hur var den första dagen i ditt nya liv? Jo, det gick rätt. Första par timmen då. Ja, det är bra. Det är inte alla som kan säga det. Jag hade besökt en man på kontoret som hade steriliserat sig bak konans rygg. Det är hans fulla rätt. Jag var lite osäker på om hon skulle drepa honom eller bryta samman när hon fick veta om det. Det är väldigt naturligt det också. Eva var inom kontoret. Hade du bett henne om det? Nej. Ah, så hon tog initiativet till att träffa dig? Blir det lättare med åldern att behandla det och veta att man eventuellt valde fel? Problemet med att bli äldre är att man fortfarande är ung. Man tror att man har tid ända tills allt är över. Om du har gjort någonting som är fel så måste du antingen aktivt rätta till det eller så hitta ett sätt att förtränga det på så att det inte spelar någon roll att det egentligen har hänt. Det är ett rent val du måste göra. Jag vet inte. Ett tvärtant människa hade tacklat det bättre. Alla andra människor i samlad summa är ingenting du ska jämföra det med. När 1 miljon människor har som ideal att vara lik alla andra blir summan av deras åsikter fortfarande bara en. Det är först när det kommer en annan människa, en människa med en annan åsikt, som det blir två. Den där jävla förbannade alla andra mentaliteten, det är döden för oss som art. Varje samhällsbestämt mönster måste brytas för att en enskild människa ska ha möjlighet att skapa sig en egen lycka. Sanningen när den tillägnas majoriteten är på god väg att förvandlas till en lögn. Nå, du följer starkt.